Hej allesammans, jättevälkomna till vårat, till mig och Kjell här. Vi ska köra Dynamics 365 Release Base. Så att vi tänkte önska er som redan hoppat in, jättevälkomna. Ni får gärna göra en tumme upp i chatten eller skriva att ljud och ljus låter bra för mig och Kjell. Så vi vet. Så rullar vi igång alldeles strax. Men vi ser att folk börjar rulla in här, så att välkomna. Och skriv gärna något i chatten så vi vet att det funkar. Tack. Tusen tack för att ni soundcheckar åt oss. Uppskattat. Ja, det fyller på hela tiden här till vårat Dynamics 365 release webbinar. Det är kul. Den här, vi har kört den här förut och jag känner den här är ju rolig. Den här brukar alltid vara välbesökt, den här. Så att det är kul att se. Det är bara, vi ser att ni kommer in här. Det är jätteroligt. Vi ska se om det var bra. Snyggt. Men då så, klockan är 11:00. Som sagt, vi ser igen då att vi ser att att det är fler som hoppar in, att det kommer deltagare och det brukar det alltid vara. Så att jag och Kjell har ju mycket att gå igenom här så att vi rullar igång och så kommer det vara ett inflöde här allt eftersom. Men kul, välkomna! Jag och Kjell kommer köra Dynamics Release Waves genomgång här. Så att Kelly, låt oss ta nästa så kör vi igång Vi tar igång. Då byter vi bild här. här. Yes. Ja, vi tänkte vi ska, som sagt, vi kommer göra välkomsthälsning till er. Vi kommer presentera med oss, mig och Kelly från Innofactor. Efter det så kommer vi att, du kan trycka fram någon Kelly, så kommer vi köra en intro och vi kommer köra då huvudpunkten här som är release wavesen och nyheterna. Så att ni får liksom en koll på det här området. Det är jätteroligt, det här är jättepopulärt webbinar. Jag tror det här är ett av våra mer välbesökta. Och det blir nästan alltid frågor och workshoppar efter de här. Så att det är roligt, det är kul för er som är på den här plattformen också, det händer så mycket. Jag och Kjell älskar ju att vara på den här plattformen, jobba med den. Och det är ju så roligt när en tjänst har sån otrolig kraft. Det händer så mycket. Vad säger du Kjell? Du har ju också jobbat med det ett tag. Så att de fortsätter ju att fokusera på den här. Ja, nej, men det är otroligt viktigt att hänga med i svängarna så att säga. Så det är jättekul att ni dyker upp och är lika intresserade som oss idag. Kul. Och som sagt, kör man den här, då har man liksom ändå koll på de här nya. Det här är ju vårt sätt att koka ner ganska mycket information. Så att, yes, vi kan ta bara lite kort om oss som kommer att prata här idag. Vi kan ta nästa, tack Jag vill Kelly. bara tillägga en liten grej. Har man frågor och sånt här under tidens gång så kan ni bara ställa de frågorna i chatten. Så tar vi frågor och avslut mot slutet helt enkelt. Snyggt Kelly, helt Förlåt, rätt. jag Bra. vill inte Nej, det är avbryta bra. dig i presentationen. Så att, tillbaka till dig. Tackar. Kjell, vill du presentera dig? Absolut, kan jag göra det. Kjell Wung heter jag. Hej. Jobbar som verksamhetskonsult här på Innofactor sedan snart 3 år tillbaka. Jobbar främst med Power Platform och Dynamics 365, egentligen alla moduler som vi ska prata om idag. Så att jag fokuserar väldigt mycket på de här CRM, Customer Engagement-modulerna och drivs väldigt hårt av utvecklingen här. Och jag skulle vilja säga att min favoritmodul just nu är väl Customer Insight, eftersom att jag är jättetaggad på utvecklingarna som har kommit till just marketingmodulen här. Så att, tack för mig. Ola, vem är du?
Jag heter Ola Pennerid. Jag är Customer Success här på Innofactor. Det innebär att vi jobbar med de kunder som kommer till oss, som är nya kunder för oss. Och vi jobbar också med våra befintliga kunder som vi har ett engagemang med. Jättekul plattform, så håller med Kjelly. Jag gillar ju framför allt sales och customer service-modulerna. Det är de jag tycker att jag kan bäst och jobbat mest med. Och det som Kjelly säger, det finns ju jättespännande roadmaps som man kan göra på de här modulerna i och med att de fortsätter få så mycket funktionalitet till sig då. Så att det blir kul att gå igenom här med. Det är de tre områden vi kommer att prata mest om och dela upp det så att ni ser nyheter per område. Men Kjell har rätt, det händer mycket inom marketingbiten också, ganska stora grejer. Så att jag hoppas ni får en bra genomgång med oss. Och som sagt, som Kjell sa, har ni frågor, droppa dem i chatten så har Kjell och jag en session i slutet där vi betar av dem. Och jag tror att mycket kommer vi svara på, men ta frågor löpande, det är kul, så ser vi att ni är aktiva. Yes, vi kan ta nästa. Tack Kjell. Bra, som sagt, välkommen till oss. Jag och Kjell jobbar på Innofactor. Vi är ett nordiskt bolag. Vi är verksamma här i Norden. Vi trivs bra i det nordiska affärsklimatet. Vi är ungefär 500 stycken totalt på Innofactor och vi är verksamma då som ni ser här på kartan till höger över hela Norden. Så har vi lite olika inriktningar vad vi specialiserade på. Och den här gången så är det bra att nämna att vi jobbar uteslutande med Microsoft-tjänsterna och det är ju där vi är, får våra absolut merparten av våra förfrågningar. Och då är det inom Dynamics-området som vi kommer att prata om här idag. Det är säkerhet, det är cloud-lösningar och det är även våra medlemslösningar. Så vi får väldigt mycket frågor på de områdena. Så det är nog bra, vi är ganska tydligt positionerade, jobbar mycket med de här områdena. Vi kan ta nästa. Tack Kjell. Så får ni se. Vi är en av våra viktigaste partners naturligtvis. Vi jobbar jättemycket med Microsoft och det är roligt för då får vi också lite insight i de här bitarna som Kjell kommer att prata om här. Vi har mycket samarbete med Microsoft och vi gör workshoppar med Microsoft. Vi jobbar med olika affärsmiljöer tillsammans med Microsoft. Så ett bra gäng bort på Microsoft. Det är kul att jobba med dem. Det är kul för mig och Kjell att vara få lite edge-kunskap om vad man satsar på. Det här gör ju att vi också kan hjälpa våra kunder att säga, ja men gå bort från det här, men satsa på det här området. Här händer det mycket. Så vi får ju bättre förmåga att guida kunderna som ligger på Dynamics-plattformarna. Yes, vi kan ta nästa. Bra, och sen som sagt, nästan alltid när vi kör de här genomgångarna så kommer kunder kontakta oss efteråt och det tycker vi är jätteroligt. Vi har ju en Release Waves Assessment så att om ni vill aktivera ny funktionalitet här, hör av er till oss här. Här är min kontakt där nere och vi har också våra profilbilder i slutet där ni kan pinga oss på LinkedIn. Men hör av er här så kan vi hjälpa er att få igång ny funktionalitet inom Dynamics. Det räcker med att ni ser ett område ni tycker att ja men här vill vi vässa oss, här satsar vi. De här tre områdena vi kommer att prata om idag, det är där vi är duktiga. Så där kan vi ta dialogen ganska väl. Och sen är det klart ihop med er då, så att vi hittar det tillsammans. Men det här är vår Release Waves Assessment som vi har satt ihop. Och som sagt, det här är det vi gör efter om ni vill aktivera funktionalitet som ni ser. Hör ni bara av er till oss så kör vi den här assessmenten som vi har jobbat fram och kört ett tag. Yes, Kjell. Ja, vi kan faktiskt ta fram alla bilder på en gång så kan vi se Kjell bara så att ni är med här. Det som är i den här release-wavesen då så kommer vi prata framför allt om de flesta förfrågningar som inkommer till oss, de handlar om att man vill veta vad som händer inom sales-modulen, inom marketing-modulen eller customer insights, och man vill veta vad som händer under customer service. Så att det är de tre modulerna som vi kört som vi summerar ihop nyheterna inom, för det är där våra flesta kunder ligger då. Och sen som bilden visar här bara så att ni ska få en överblick. De flesta vet ju absolut det här, men då ser ni att i botten ligger ju Dataversen där vi samlar datan. Och sen blir det mer och mer populärt bland företag att jobba med Power Platform då, så kommer in mer och mer i leveranserna för automation, för visualisering, för speciella framtagna appar, och för Power Pages. Så att vi ser ju att kunderna vågar kliva in i mycket, mycket mer av plattformen nu. Och det är roligt att se, man får ganska högt förtroende för Microsoft-tjänsterna bland våra kunder. Kjell, vill du lägga till något på den här bilden eller känns det som att vi är redo att ramla igång?
Nej, det enda jag vill tillägga är att vi fokuserar ju som sagt på affärsmodulerna Sales Customer Insight och Customer Service eftersom att det är det som ni som använder systemet märker av. Och sen finns det ju Release Wave som vi plockar lite från Power Platform som vi kommer nämna lite idag som är lite mer i under huven, alltså vi som sitter och jobbar med det här som är utvecklare, administratörer och sånt där. Så att det påverkar inte er på samma sätt. Men vi har tagit med det visuella som kan vara intressant att veta kring vad som händer i Power Platform. Så att det blir inte så teknisk genomgång idag för er som kanske undrar om vad som kommer i Power Platform. Men det kan vi ta i frågorna om det är någon som skulle vara intresserad av det. Gött. Bra Kjelle, men då som sagt, då tror jag vi börjar bli redo för att gå igenom nyheterna och komma in på. Nu tror jag också vi har fått in ganska många deltagare, så jag tror vi börjar bli ganska redo att gå igenom. Så att, vad säger du Kjelle, ska vi köra igång? Ja, då tycker jag att vi tar oss igenom vad en release wave-strategi är hos Microsoft till att börja med. Och det här är ju någonting som Microsoft har infört länge nu i att man har två olika release waves en gång per år. Och detta är ju ett sätt för Microsoft att rulla ut en gemensam strategi för att ni som sitter på de olika plattformarna ska få nya funktionaliteter och förbättringar inom era tjänster. Så detta sker i två planerade vågor, eller i planerade vågor 2 gånger årligen. Så vi kallar det för halvårs waves, lite så internt, för att man ska ha lite bättre koll. Man kan se det som ett paket av innovation från Microsoft för att få din verksamhet att växa, men också för att hålla dig i framkant med de toppnyheterna som finns på marknaden. Och Microsoft ser ju till att alla ligger på samma version hela tiden. Så att det går inte att skippa en release, utan nyheterna kommer vare sig man vill eller inte. Och som jag nämnde innan så sker release waves 2 gånger per år. Ser det som en höst eller vårrelease. Nu är vi inne i release wave 1, så det blir ju en vårrelease för oss och den kommer ju fortlöpa i cirka 6 månader framåt. Och då är det ju så att i början av februari så brukar man få någon form av dokumentation från Microsoft. Och den här dokumentationen komprimerar vi ner och samlar ihop och försöker få lite mer kött på benen till vad är det som faktiskt kommer. Det brukar vara en dokumentation på cirka 800 sidor i PDF-format. Så att ja, det är mycket nyheter som kommer. Från och med april så rullas de här nyheterna ut fram till och med oktober. Så det är halvårsbasisen vi pratar om. Så att under den här vågen så kommer release-nyheterna kontinuerligt rullas ut i era lösningar. Framåt efter sommaren så kommer då nyheterna kring release wave 2 och så fortlöper det så här i en ganska bra cykel hos Microsoft. Så att, det är lite tidsplanen i vad man behöver hålla koll på om man sitter på de här Microsoft-plattformarna. 2 gånger per år, release wave. Men då så, då tänker jag att vi hoppar in i och tittar lite på vad är det för uppdateringar som kommer i vår release. Och det är ju mycket som händer. Det är ju fortfarande mycket Copilot-grejer. Men det finns ett flertal stora förbättringar när det kommer till den allmänna hanteringen av både Power Platform och Dynamics. Och en stor nyhet som jag tycker är som uppskattat att Microsoft har tänkt på i och med att det förekommer ju en del cyberattacker runt om i världen nu. Det är ju dels för att tidigare idag så är det väldigt få kontroller vid uppladdning av filer till Dataverse. Och vi alla känner till att man laddar upp filer hit som dit, dokument ska laddas ner, bilder ska upp. Och Microsoft har tagit upp lite statistik här att det är cirka 500 miljoner filer som laddas upp dagligen till Dataverse. Så tänk
Tänk den nivå och storlek av data som bara mättas in. Och Microsoft har ju märkt ett stort problem här att det finns en del ökade skadliga filer som faktiskt har laddats upp. Och för att man ska få kontroll på det här så finns det då en ny inställning i den här nya releasen i Power Platform. Där man som administratör kan slå igång att filer ska skannas efter virus och skadlig programvara vid uppladdning och identifiera Power Platform då någon form av infektion i de här filerna så kan de hållas i karantän. Och skulle det vara så att filen behöver tas bort så kan man göra det, eller så kan man också eller rapportera det till Microsoft så att de tar hand om just den filen. Så jag tycker att det här är en toppennyhet. Så det underlättar ju för många företag som jobbar med känslig kunddata eller har mycket filer som man behöver ladda upp vid diverse Dynamics-appar och via Power Platform, att man då kan skydda sina filer och följa de här riktlinjerna för säkerheten så att man minimerar cyberattacker. Till exempel. Eller att filerna delas internt och skapar mer problem för IT. Nästa nyhet som jag tror många också kommer hurra lite för. Det är att man nu kan dela system via säkerhetsroller. Och då tänker många, men vadå då? Det här är väl inte så stor nyhet. Eller varför skulle det skapa någon förbättring? Jo, det är för att för närvarande så listas ju alla systemvyer som ni känner igen för en specifik tabell för alla användare. Och det kan ju skapa en del förvirring för olika typer av avdelningar som kanske inte jobbar med exakt samma vyer. Och så ser man en vy för säljarna till exempel, men jag jobbar på kundtjänst, varför ska jag se den vyn? Tidigare så har man ju kanske kunnat lösa detta genom att man bygger personliga vyer så att man delar dem med specifika team eller en viss kollega, eller så bygger man kanske två separata appar där man kan välja vilka vyer som ska vara synliga. Men det som har kommit en förbättring nu är att man istället kan styra vyerna till relevanta användare baserat på ens säkerhetsroll. Och detta går ju mycket ihop med att säkerhetsrollen ska styra det användaren ser i systemet. Och varför skulle inte vi vara en naturlig del av den konfigurationen? Så jag tycker att det här är en toppennyhet som vi tror att många kunder kommer uppleva som ett bra sätt att förenkla användbarheten och också skapa mindre frustration när man bygger systemvyer i sina olika appar. Innebär det här att användargruppen får färre vyer att välja på också då? Eller hur påverkar användargruppen så att säga? Ja, precis. Så att beroende på vad du har för säkerhetsroll så kommer du bara se vyer som är tilldelade till dig här. Vilket kan minimera antalet vyer du ser och ger ett renare intryck. Så att du ser bara vyer som faktiskt du behöver. Bra. Ja, men det var de generella nyheterna som kommer lite i Power Platform och som då också påverkar hela Dynamics-plattformen. Men om vi hoppar in lite inom Custom Insight som då var min favoritmodul. Det är ju ingenting mindre än marketingmodulen inom Dynamics. Och för er som inte känner till den här modulen så är den egentligen uppdelad i två appar. En som heter Journey för just kundresorna och en för data som är för att få datadrivna insikter. Och det här är en modul som är för marketingavdelningen för att skräddarsy marknadsföringsupplevelser. Och här finns såklart också Copilot för att generera mer skräddarsydda kundresor och få bättre liksom insikter till att driva en bättre leadsgenerering till säljmodulen. Så att de hör ju tajt ihop de två modulerna. Man har kommit i ganska, eller
Copilot i Custom Insights har man kommit ganska långt med i den förra releasen. Det Microsoft har gjort i den här releasen är att binda ihop lite av de här Copilot-funktionaliteterna och gjort ett litet... man har tagit liksom ett större steg kring hur marknad jobbar med bland annat konceptualisering, planering och design inför en marknadskampanj. Någonting som kanske är lite av de mjukare värdena som man inte registrerar lika hårt i ett system. Så här fokuserar man mycket på att med hjälp av Copilot så kan du beskriva vad för typ av marknadskampanj man har. Man kanske har en idé på hur saker och ting ska se ut och vilket resultat man vill få ut av sin marknadskampanj. Genom att man då beskriver sin idé så kan Copilot generera en färdig kampanjboard med ett samlat förslag på vilka segment man behöver byggas upp. Och självklart så draftar ju också Copilot upp de segmenten. Den ger också förslag på vilket marknadsinnehåll, design, vilken varumärkesprofil, grafisk profil, färger som kanske ska ge ett helhetsintryck till den här kampanjen. Och dessutom så ger den också insikter på vilka kundresor som skulle passa, hur man kan göra vissa saker för att förbättra själva utformningen av det här. Så det här är ju kampanjplanering i sitt esse på några få minuter med Copilot. Och självklart, ingenting är ju satt i sten. Man kan ju förfina sina resultat och insikter under arbetets gång, självklart. Så det här är en funktionalitet som kan testas via ett unikt förhandsgranskningsprogram i dagsläget. Så är ni intresserade av detta så hör av er i chatten så kan vi skicka länken till hur man anmäler sig. Så det här tycker jag är ju otroligt coolt. För då kan man verkligen riktigt se vad Copilot kan summera ihop till en med hjälp av bara liksom enkel text. Det är häftigt, Kjell. Kjell, hur nära är kunderna du jobbar med? Är kunderna här och börjar testa det här nu? Eller hur nära marknaden ligger de här funktionaliteterna? Oh, som sagt, den här är ju i förhandsgranskning via ett privat program. Jag vet inte när det här kommer vara i produktion än. Det har inte kommit något datum. Det jag har fått höra är att det här programmet sätts igång i april. Så det lär ju ta... kanske ett halvår tills detta kanske är produktionssatt live. För att man är ju i det här förhandsgranskningsläget i att samla feedback. Men utifrån de här bilderna så ser det ju otroligt coolt ut med vilka insikter man kan få. Jag håller med. Nästa lilla nyhet vi har är ju en utökad schemaläggning av resor. Och tidigare så har det varit väldigt så här statiskt i hur man kan planera in sin marknadsresa eller kundresa för utskick. Det Microsoft har kommit nu med är att man kan välja specifika dagar och tidpunkt som man vill att ett utskick ska ske på. Och detta ger ju också insikter och man kan ta insikter från vilka tider som ger störst effekt, alltså öppningsfrekvens och när man får mest eller minst studsar och där själva mottagarna är lite mer intresserade eller öppnar mejlet man får. Ni alla känner säkert till att det kanske inte är jättekul att få mejl mitt i natten av olika företag. Så att det här går ju också ihop med en relativt ny inställning som heter tyst tid i Customer Insight där man också då kan ställa in om man har några tysta perioder. Så att om det finns en utskickskö från resan och man har en tyst tid så skickas också meddelanden utanför den tidshorisonten nästa aktiva period. Så det här är ju ett litet steg till en bättre schemaläggning av själva kundresorna. Nästa nyhet inom Customer Insight är också någonting som är otroligt viktigt. För att ni som jobbar med segment idag kan säkert känna till att i dagsläget så skapar man kanske stora mängder av segment för olika ändamål. Det kan vara så kallade one-time segment där man
kanske ha en statisk kundlista som man bara använder en gång, eller så är det dynamiska segment som bara ligger och pumpar data och läser av. Och det här skapar ju stora prestandaproblem, och det gör även det svårt att hantera och hålla segmenteringen minimal i sitt system. Så här har Microsoft tänkt till lite i att nu ska det finnas inställningar till att ställa in en sån här kvarhållningsperiod, eller retention policy på engelska. Så att man nu också kan automatisera själva inaktiveringen eller pausa ett segment om det inte används inom en viss tid, eller om det är en viss segmenttyp, exempel om det är engångssegment. Då ska den inaktiveras när den har köpts klart, till exempel. Så att det här är ju ett bra sätt att städa upp och hålla sina segment relevanta för det ändamål man har när man jobbar med marketingresor. Så det här kommer i sin tur också öka miljöns prestanda. Den kommer snabba upp systemuppdateringar, men också de insikterna man får från sina olika segment. Och också minska landningsperioder. Så det här är faktiskt ett problem som många kunder hos oss har upplevt. Att varför tar det så lång tid att generera olika typer av data från segmenten? Och detta är på grund av att det finns en stor mängd som man inte riktigt kan hantera i dagsläget. Så det här tror jag att många kommer uppskatta, om man har mycket segment som bara liksom skräpar runt i sin marketinglösning. Yes, och sista lilla nyhet för Customer Insight är ju att det nu också kommer förbättrad tillförlitlighet med robotskydd. Och det här är också ett generellt stort problem hos många organisationer, i att man får tyvärr väldigt många bot-interaktioner när man skickar ut e-postmeddelanden, formulär eller event. Det finns ju cookies som kan störas, webbrowsers och data som tränger sig in i olika formulär. Så att för att man då också ska få bättre affärsbeslut och säkerställa en tryggare datainsamling, så kan Customer Insight nu identifiera och blocka botanmälningar, så att man faktiskt bara representerar det faktiska antalet av mänsklig interaktion. Så det kommer ju också i sin tur öka kvaliteten på de kundupplevelser man skickar ut, och minimera störningar från de här skadliga bottarna då. Så att det här i sin tur leder också till att man får bättre insikter av det som genereras i sin marketingmodul. Någonting du vill tillägga där, Ola? Nej, det är mycket på, du har rätt innan, det är mycket på marketing, och det är ganska stora grejer, och det är sådana här hygiengrejer, så det känns ju verkligen som att marketing är. Vi ser ju många upphandlingar där många tittar på den här modulen, så att du har rätt, Kjell. Det här händer mycket, och det är både liksom användarbitar, men också renodlingsbitar. Det händer mycket här, precis som du säger. Och det är ju roligt, för det här har ju fått mycket, har varit liksom ökande attention eller intresse för den här modulen ganska länge nu. Så att, det var roligt att se, Kjell. Det är en bra mix på den här. Ja, det tycker jag verkligen. Men låt oss hoppa vidare och titta på vad som händer i sales då. För det är ju också en sån här standardmodul där det händer grejer, men saker händer lite långsammare inom sales. För den är ju, det är ju en stabil modul som många använder. Och för er som inte har Dynamics 365 Sales, så är detta kort och gott ett klassiskt CRM-verktyg som ger dig en 360-vy över kundinformation, där du kan bygga kundrelationer, accelerera din försäljning, och så självklart så har vi ju Copilot som då kan hjälpa din säljproduktivitet och fokusera och vara produktiv på andra grejer som kan driva ditt sälj framåt. Så det här är ju en all hands-modul egentligen. Men här kommer det som sagt också lite nyheter kopplat till Copilot. Och här har ju Microsoft gjort några större
förbättringar i att man har gjort om startsidan lite. Så att istället för att man kanske har en dashboard så ser man nu till att man börjar dagen med Copilot istället. För att Copilot är ju en liksom, det är ju din AI-assistent där du som säljare, Ola, kan gå in, fråga lite frågor, chatta med den och få lite insikter kring hur du ska komma vidare med din dag. Så att, chattfunktionen har ju i sig med de funktionaliteterna inte ändrats, utan man har nu samlat detta på ett ställe. Så att den ger ju möjligheter att hantera dina försäljningsaktiviteter, vårda dina kundrelationer genom att den ger dig summeringar kring vad som har hänt på dina affärsmöjligheter, dina kundkontakter, vilka e-mail som har kommit in, vilken är den senaste kommunikationen som du kanske behöver ta vara på, hur ska du följa upp på dina nästa möten. Den ger dig också realtidsinsikter för att liksom komma vidare med dina affärsprocesser. Så här är det ju insikt på insikt på insikt som kan öka din produktivitet. Och jag tror att många säljare uppskattar att ha detta liksom framför sig när man går in i CRM:et och ska uppdatera diverse poster. Kalle, tror du att det här, liksom, är det här den nya dashboarden, eller hur ska man se det här? Är det ett komplement, eller är det här den nya liksom startvyn? Hur hade du liksom betraktat den här? Men jag ser det som den nya startvyn, absolut. Att man går mer och mer av att man får det här som sin startsida. Så att jag tror dashboard blir mer som ett komplement för kanske säljchefen i att kolla statistik. Men för den gemena säljpersonen så är det här man kommer vara. Och kanske navigera mindre runt i systemet, eftersom att Copilot samlar all information på ett ställe. Mm. Ja, det är också ganska stor ändring. Liksom. Det är roligt. Ja, jag ser fram emot att testa denna faktiskt. En liten mindre nyhet som också är otroligt viktig för er som jobbar mycket med lead kvalificeringsprocessen, så känner ni säkert till att i den förra releasen så gjorde Microsoft också en del uppdateringar till just lead kvalificering. Så det verkar som att Microsoft fokuserar eller har fått upp ögonen kring att lead och opportunity är ju någonting som hör ihop. Det är sedan gammalt, men att det inte alltid att den passar alla organisationer. Så här har man valt att göra lite finjusteringar kring vilka inställningar kring hur leads-kvalificeringsprocessen kan se ut efter sin verksamhet. Så här kan man då minska interaktioner fram och tillbaka och då också spara tid i kvalificeringsprocessen. Så traditionellt så kunde man inte ändra den här så mycket, men nu kan man då välja till exempel, nu ska vi se vad som händer där. Man kan välja vilka poster som ska skapas när man kvalificerar. Man kan också titta på vilka affärsmöjlighetsfält som ska hänga med när man kvalificerar sitt lead. Sen kommer det också en annan bra nyhet i att man kan också skapa flera affärsmöjligheter från ett enda lead. Det var ju också någonting som traditionellt inte var görbart innan den här funktionaliteten kom. Och sist men inte minst, med hjälp av Copilot så kan du få leads kvalificeringssammanfattning, väldigt långt ord, men vad det betyder är att Copilot sammanfattar din leads kvalificeringsprocess. Den ger dig insikter kring hur du kan kvalificera dina leads till ett snabbare, men också effektivisera kvalificeringen till en fulländad försäljning och så vidare. Så att, det är ju också toppen för många av er som då jobbar med leads. Det är mycket där, Kjell. Jag tror att när vi tittar på våra kunder, det är inte, där har nog en liksom potential på många. För jag tror att
just att jobba med leads. Många jobbar ju bara direkt med opportunities. Så det var ganska kul att säga. Just kvalificeringsmomentet är ju faktiskt ganska viktigt för att få in kvalitet i själva affärslistan. Så det här var kul att du tog upp det, att den är bättre. För här är det så att, och jag tror att även om jag hälsar på nya kunder som inte jobbar med oss, så är det ganska sällan de har kommit igång bra med leads-delen i CRM. Opportunities, okej, där ligger de flesta med. Men håller du med mig, Kjell? Just på leads-biten, där är en del som inte ens använder den faktiskt. Jo, men jag håller faktiskt med. För jag tycker ju som sagt, lead är ju A och O som du säger. Det är ju kvalitetssäkring och faktiskt se till att det här är en affär vi vill jobba på. Ofta så har man kanske en liten del av det i sin opportunity-process, men det kanske inte är tillräckligt för att få den affären till en vunnen klassificering, så att säga. Yes. Sista nyheten inom sales är också kopplat till vår Copilot. Och det här har ni varit med tidigare i vår förra release-rave-dragning. Så pratade vi ganska mycket om e-postgenerering överlag med Copilot. Och det här är ju en funktionalitet som är uppskattad av många säljare. Jag vet att Ola använder denna mycket i Outlook till exempel. Den här lilla rackaren, den har ju varit i förhandsgranskningsläge väldigt länge. Så det är jättekul att den här kommer i produktion nu. Men vad den här nyheten gör är ju egentligen, eller om man skulle summera den här funktionaliteten, så med hjälp av NPL, Natural Language Processing, så kan man med naturligt språk be Copilot att drafta ett övertygande e-postmeddelande som engagerar den målgruppen man ska skicka till. Så att med hjälp av prompts eller egna ord så skapar den ett e-postmeddelande som du också kan justera efter tonfall och längd innan utskick. Och det här är ju superanvändbart för ofta så följer man upp på kanske mail inte direkt och då sitter man där och ska skriva ett mail och kanske inte kommer ihåg all affärsväsentlig information som man har diskuterat med sina kunder. Men Copilot kan då göra detta i ett go och även ta in affärskritisk data eller tidigare kommunikation som man har haft och komponera ihop detta till ett fullständigt mail. Någonting du vill tillägga här, Ola? Du som har använt denna en del. Ja, men det är så att säga. Jag tror att där är nyckeln till allt det här, Kjell, som du säger, att man vågar prova den och köra den. Sen, du har rätt, den adderar. Jag får alltid en bra draft. Den har blivit bättre och bättre. Sen gör man ju alltid lite anpassningar själv, att man känner att den drar i för mycket eller för lite, men den tenderar ju liksom att bli, den skriver mer och mer som jag själv hade skrivit det. Sen påminner ju mig om saker i en mer komplex affär som har fler dimensioner, så är den ju väldigt, väldigt bra, för den tar med allting som, ja just det. Det där kan jag adressera i det här mejlet också, slipper jag skriva ett till mejl. Så att den är ju lite bra på att inte, du får ju faktiskt en mer, du får koll på alltihopa, sen väljer du själv vad du får ut. Jag håller med Kjell, det är bara att komma igång och prova med. Nu har vi liksom kört Copilot ett tag, men den här är ju ganska tidigt på att börja jobba med liksom. Den här törs man ju testa, för du ser ju vad det står i det innan du skickar iväg det. Så att, nej, helt rätt, det blir bättre och bättre. Bra. Men då har vi en till modul att gå igenom innan vi tar lite frågor. Jag ser att det har pingats en del i chatten här. Men sist ut är ju vår Customer Service-modul. Och som sagt, Customer Service-modulen representerar ju kundserviceautomationen och fokuserar mycket på ärendehantering, hur man i olika supportteam och jobbar med kundservice för att öka kundnöjdheten och såklart så är också den här integrerbar med både sales och customer insight. Så att alla de här tre modulerna hänger ihop. Så att bibehålla kundrelationen helt enkelt. Den största nyheten här, eller du har väldigt många stora nyheter inom customer service faktiskt. Här har man lagt krut på förbättring efter förbättring, ska jag säga.
Men en ganska stor förändring här som jag tror, om det är många som jobbar med just köhantering och ärendegenerering från köer, så kommer detta påverka många organisationer där ute att man behöver tänka till lite framöver. Och det är att ett e-post som nu skickas till flera köer kan konverteras till flera ärenden. Och e-posten kommer då också vara associerad med alla ärenden. Så om ni ser här i bilden om oj, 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 vad, oj, kul. Det var min mus där som hittade på någonting. Om ni ser här på bilden så en kund skickar in ett e-post till tre olika supportköer. Och för varje supportkö som får det här mejlet så skapas då ett ärende upp. Och Microsoft tänker ju att det här är för att handläggare och olika supportteam ska kunna besvara kunden oberoende på ärende eller kö som de är tilldelade till. Detta för att då undvika längre ledtider eller brott i SLA när man behöver föra över ärendet mellan olika avdelningar. Så det här är ju egentligen en toppenförändring om man då vill minimera den generella genomsnittliga ärendehanteringstiden inom sin kundtjänst. Men det finns ju en risk att det blir lite dubbelarbete på samma ärende här om det skulle vara så att det hanteras av olika supportteam gentemot olika kommunikationskanaler. En kanske håller på med chattfunktion och en kanske har samtal igång och en kanske har själva det klassiska e-mail-besvarandet. Och om detta då inte synkas ihop tydligt i ärendet eller i de olika ärendena så kan det ju vara så att kunden tyvärr får tre olika lösningar eller att man har tre olika supportteam som löser samma sak. Så att den här är otroligt viktig om man då jobbar med köhantering som sagt. Kjellie, om du och jag jobbar, jag ska inte ta för många frågor när vi närmar oss för att hinna med de frågor från deltagarna också, men kan jag se, om du och jag jobbar på samma ärende, kan jag se att du är inne på samma ärendekort? Du vet lite grann så när man kör i Teams och jobbar med samma dokument. Finns det någon liknelse i Dynamics att du kan se att Kjellie är inne och jobbar på det här ärendet också? Inte exakt om jag ser att en person är aktiv, men det står ju i release-noten att kommunikationen ska ju vara synlig. Man ska ju kunna jobba på ärende 1 till exempel och se informationen på ärende 3. Men det jag flaggar för är att om vi sitter i två olika supportteam och inte har kommunikation med varandra så kan det bli ett problem där. Jag med. Jag med på mig nu. Yes, och nästa stora nyhet som faktiskt är min favoritnyhet i den här releasen, det är att det kommer en ny upplevelse vid hantering av e-postbilagor. Och då tänker ni, vadå e-postbilagor? Är inte det bara att drag and droppa? Tidigare har det tyvärr inte varit så enkelt i Microsoft när man jobbar med bilagor. Men det kommer nu en upplevelse som möjliggör drag and drop-funktionalitet. Så det hurrar vi för. Ja, den är grym, Kjellie. Den är så jäkla, det är en liten grej som du Ja. säger, men det är sån jäkla skillnad. Speciellt om man lägger på, lite den du är inne på, man lägger på, alltså tekniker lägger på bilagor eller screenshots eller olika guider liksom, så är det ju en sån Eller jäkla hur? mycket bättre flow liksom. Den här, den har ju fått, du säger, jätteuppskattad, men känns enkelt, så att, jag håller med. Jag vet, det känns nästan lite, man blir nästan lite mörkrädd hur man har jobbat med bilagor innan i att man behövde spara sitt mail. Och sen fick man upp den här rutan att dra in sina bilagor. Så det fanns ingen drag and drop-funktionalitet. Men det har kommit också andra nya upplevelser kring detta. Och det är att man kan nu kopiera en bilaga från ett annat e-post och klistra in den enkelt. Eller från flera olika e-postmeddelanden. Man kan också hantera massnedladdning eller massborttagning av bilagor. Tidigare har det varit så att man behövde bulkdelita detta eftersom att kanske systemets lagring håller tickas upp på grund av att man har väldigt många bilagor. Så nu ska det vara enklare för användarna att hantera detta själv. Så att man inte behöver kontakta administratören till exempel. Det kommer även en liten påminnelse om man har nämnt att man ska bifoga en fil, men så har man inte bifogat filen. Det har hänt mig 1000 gånger att det kommer en liten påminnelse nu innan man skickar mejlet att du har glömt att bifoga filen, glöm inte att göra det. Så att
otroligt små grejer som förenklar handläggarens ärendehantering vid e-postbesvarning helt enkelt. Och som vi touchar lite på att man nu också kan, man kan ju lägga till bilagor innan man sparar mejlet. Och det är bara en sån där liten grej som sparar otroligt mycket tid som jag blir väldigt glad för att Microsoft har tänkt till äntligen. Yes, två till grejer inom customer service. Det är lite samlade små Copilot förbättringar och jag flaggar för här att det är ju mycket Copilot funktionalitet som har kommit tidigare till customer service. Men i den här releasen så var det väldigt få grejer så att jag tror att Microsoft är ganska nöjda med den funktionaliteten som finns i Copilot men att man nu gör lite små justeringar i den här releasen. Det första är att man då får lite fler förslag på prompter. Man kan även filtrera Copilot resultat eller egentligen filtrera på verksamhetsområden som man vill att Copilot ska generera svar utifrån så att man får ett lite bättre resultat när man chattar med den. Och en liten sån här grej är ju också att källhänvisningar. Vad är det den har hittat svaret från? Vilka kunskapsartiklar är det som den har jobbat utifrån? Det har man också sett till att man integrerar in i den här förbättringen. Mm. Och sist men inte minst, det fanns väldigt många releasepunkter inom Omnichannel och för er som inte känner till Omnichannel, det är ju själva telefonitjänsten eller routingtjänsten som finns inom customer service och det är ju för lite större callcenter egentligen eller kundtjänst som jobbar med just callcenter. Och här fokuserar man ju jättemycket på just röstkanalen, hur agentens upplevelse är när de jobbar med just telefoni. Så här har Microsoft jackat in en hel radda av nyheter. Dels att man kan testa ljud och mikrofon under, före och efter ett samtal. Man kan även lämna samtalsfeedback till Microsoft på ett stjärnbetyg mellan 1 till 5. Man kan nu också lättare kommentera samtal till ärende. Det kan vara så att kunden har en ny fråga efter man har löst ärendet och då kan man skapa upp ett nytt ärende kopplat till det. På bilden här så ser ni skills och det är ju också för att kunna routa samtalet till en annan kollega som har den färdigheten som jag kanske inte har och där bland annat också då överföra samtalet till ett Teams-samtal. Så det kan ju vara någon som kanske inte sitter på callcentret som man kanske behöver hjälp med. Det kan vara en tekniker eller någon som sitter på försäljningsavdelningen och då kan man routa det till säljaren via Teams till exempel. Så det en hel radda förbättringar här och om vi då bara ska summera ihop innan vi kör frågorna så är det ju generella nyheter som att man nu kan skanna filer vid uppladdning, dela system via säkerhetsrollen. Inom Customer Insight så kommer ju den här projektboarden som hjälper oss från idé till färdig kampanj. Vi har en förbättrad schemaläggning av resor, hanteringen av segment, att man kan inaktivera dem automatiskt. Och slutligen också det här förbättrade tillförlitlighets med bortskydd inom Customer Insight. På sales-sidan så har vi den nya startsidan som då är Copilot chattfunktionalitet. Man kan nu också vidareanpassa leadskvalificeringsprocessen så att den matchar ens organisation bättre. Och den här e-postgenereringen som har varit i lite förhandsgranskningsläge länge är nu också i produktion som sagt. Inom Customer Service som vi nyss gick igenom så har vi förändrad leadsgenerering för köhantering av e-post.
Vi har den efterlängtade e-posthanteringen av bilagor. Och lite förbättringar för Copilot och agenterna som sitter med en Copilot enkelt. Och de små förbättringar, eller inte så små, men de sammanfattade förbättringarna inom Omnichannel. Så det var vad vi komponerade ihop utifrån Microsofts release wave för våren här. Så att, otroligt många nya nyheter som vi tror kommer förbättra alla delar för de som jobbar med plattformen. Eller vad bra säger du, Ola? Ja, men bra summering. Jag tycker jag gillar den där bilden. Jag tror den där kan man ha om man är produktägare eller sitter med plattformarna, att man är liksom inne på Dynamics och tittar. Sen är det väl roligt liksom att titta, okej, vilka många kunder fokuserar ju liksom mot en, vi tycker ju om det, jag känner man kör lite temaorienterat, att man kör, ja men nu aktiverar vi den här delen av organisationen, så att säga, hur jobbar de och vad kan de, hur kan de få en, man kan ju leverera till sin användargrupp på ganska starka, liksom man har ganska goda möjligheter att leverera ur de här projekten. Både med nyheter som kommer per automatik, men också för att liksom komma igång och utveckla moduler. Så att rolig produkt att ta till organisationen och kanske sitta i ledningsgruppen och titta vilken del av vår organisation är vi ska satsa på just nu. Vart har vi effekt just nu? För det händer ju som säger Kjellie på alla olika områden inom de här tre modulerna som vi pratar om. Så att jag tycker om den sammanfattningen Kjellie. Den här är bra tycker jag. Ja, men då får du väl ta den här igen innan vi går igenom frågorna. Absolut, men jag såg också, vi fick en del frågor så att du har rätt Kjellie. Vi körde, som sagt, vi påminner om den här början, jag och Kjellie. Det här är vår Release Waves Assessment. Det går ut på egentligen att ni har hört oss prata här idag. Och sen så kanske ni känner då efter det här att ja, men jag vill aktivera en ny funktionalitet. Eller jag känner att jag vill komma igång med den här modulen på ett annat sätt än vad jag är idag. Då hör ni av er. Där har ni mina uppgifter där i bilden. Jag och Kjellie finns på LinkedIn också. Så att ni kan pinga där om ni tycker det är lättare. Och så går vi igenom och tittar. För det här, det är nästan vår mest populära aktivitet efter de här sittningarna. Att vi gör någonting med de kunder som känner att de vill komma vidare. Så att Release Phase Assessment har vi gjort förut. Och handlar om att man jobbar inom någon av de här tre modulerna vi har tagit upp idag. Så att... Yes, bra, kul. Många som är ett bra gäng idag, många som varit med hela vägen också. Ska vi, som du säger Kjell, vi har några frågor. Ska vi börja beta av lite frågebatteriet Kjell, för jag har fått ganska mycket frågor under tiden här. Jag har frågorna uppe här och vi har fått en fråga gällande inställningen för filuppladdning. Om den gäller även om man laddar upp filer via mail. Eller ska skicka mail eller bara vid filuppladdning generellt. Och som vi förstår det så ska det gälla vid all filuppladdning. Så det ska ju gälla även om man skickar mail, de här bilagorna som vi pratar om. Men också om man ska lägga upp en bilaga via anteckningar. Men vi antar även också om man skulle ladda upp filen via SharePoint. Alltså via SharePoint-kopplingen som man kan ha med Dynamics. Så det ska gälla all generell filuppladdning till Dataverse. Så jag hoppas att det besvarar din fråga där. Sen har vi nästa fråga. Hur påverkas de lokalt skapade vyerna för denna säkerhetsstyrning? Och med lokalt skapande så tror jag att det menas med personliga vyer. Där är det ju ingen påverkan av säkerhetsroll utan personliga vyer hålls personliga och så får man dela dem till de man vill dela. Men detta är ju fokus på de systemvyerna som man då skapar bakom huven som gör det synligt för alla. Och där ska det då finnas en inställning där man ställer in vilka säkerhetsroller. Likt hur man gör med formulär idag om ni känner till hur man styr säkerhets rätt för formulär så ska det vara liknande funktionaliteter. Ser du någon fråga som du vill ta upp Ola? Ja, men jag tycker det var bra du svarade på nyss. Den var bra. Jag ska se här om vi har en till som jag tyckte du också tittade på förut där som var en
Där säkerhetsställningarna, vi ska se där. Du tog det här med instrumentpaneler, Kjell, så den frågan där, kommer det även att om man ska dela, vet du det, om man delar instrumentpaneler, att det även går ihop på säkerhetshållen där? Det är ju ett bra önskemål. Det har inte kommit någon information om just instrumentpaneler, men det kommer säkert bli så att det kanske kommer i nästa release, är väl så att man tar höjd för delning av, eller att man säkerhetsstyr dem också med säkerhetsroll. Precis, en enkel fråga sen. Kjell, varför kallar ni det här för resor? Ja, jag vet inte riktigt vad vi pratar om just där. Om det är kundresor vi pratar om så är det ju marketingresan som man gör i Customer Insight, att man bygger en resa för hur utskicket ska se ut. Det är den benämningen vi använder för resor. Rätta mig om det är någonting annat som jag kanske har missat innan jag använt det ordet. Nu ska vi se. Vi har lite Copilot-frågor här också. Hur Copilot sparar data? Vad är det för licens man måste ha? Och just för Copilot så är det en Enterprise eller Premium-licens för att kunna få tillgång till Copilot. Hur den hanterar datan är Microsoft är väldigt säker. Den hanterar ju din organisationsdata. Den delas inte med någon annan. Man använder heller inte, eftersom att den är byggd på Azure OpenAI, så är det en väldigt säker upplärningsmodul. Så att den delas inte med OpenAI-tjänster ute i molnet, utan det är liksom modellerat utefter din verksamhets helt enkelt. Sen bygger ju Copilot också på kunskapsartiklar som du har internt, men också data som finns i din tenant till exempel. Så Teams och Outlook använder ni sig också kopplingar till. Men all säkerhet hålls inom din organisation. Så jag hoppas att det besvarar din fråga. Ska vi se om det finns någonting här. Skulle Copilot som startsida också kunna användas av andra än säljare i form av att kolla to-do-listor, Teams, kalender, mail, nya ärenden, Dynamics, etc. Ja, Copilot behöver inte användas för bara säljare. Just i den här första releasen, eftersom att Copilot kommer till startsidan på Sales-appen, så tror jag att den är väldigt specificerad till säljarens vardag. Så att jag tror om man, beroende på vilket ändamål man vill ha, så kommer du kommer kunna konfigurera upp Copilot till att ge dig de här to-do-listorna eller de här summeringarna på Teams-samtal. Det finns ju en annan separat Copilot som heter Copilot för Sales som också redan kan göra detta, men utifrån Teams och Outlook. Bara för att spröra till förvirringen ännu mer. Men ja, jag tror just Copilot på startsida kommer vara någonting som generellt Microsoft kommer utveckla mot. Snyggt. Ja, Kjell, jag tror att vi har, det finns säkert, och jag hoppas ni har fått svar på de mesta frågorna här. Ni får jättegärna höra av er alltså på mail eller på LinkedIn till oss, mail Kjell, om ni känner att ni har någon fråga som ni inte har fått besvarad. Men jag tror jag har gått igenom det mesta, Kjell. Har vi någon kvar där som vi ska ta publik där, eller ska vi, jag tittade här, jag tror att jag bockar av de flesta. Har du någon kvar, Kjell, på din sida? Jo, det har kommit in någon enstaka till. Men jag tror vi kan ta den. Jag kan besvara den i chatten här så blir det nog lättare så. Vi la till en liten sån här generella frågor om man skulle ha det. Nu är det så att det är snart är lunchtid här. Men lite så här, när är Release Wave 1 tillgänglig i Sverige och så vidare? Det är ju så att utrullningen sker i början av april.
15 april är då det påbörjas utrullning i Europa. Så att, strax efter påsk där så kan man ju förvänta sig att Release Wave 1 är tillgänglig i alla sina Dynamics-miljöer helt enkelt. Och sen kommer ju funktionaliteterna rullas ut längre fram mot sommaren. Alla de här nyheterna som vi pratar om idag, de kommer ju inte pang i april, utan vissa är ju planerade längre fram i juli, vissa i september. Så att man får ha lite is i magen om det är någonting man ser extra mycket fram emot. Det är ju som sagt inte alla på en gång. Det är därför vi kallar det som en våg, så att de kommer lite i vågor. Är det någonting man behöver göra i sina egna miljöer idag? Det man kan göra är att slå på det i sin sandbox eller testmiljö för att se att ingenting kommer påverkas av den befintliga anpassning man har. Ofta så ska det ju inte göra det, men väl vid utrullning så behöver man egentligen inte göra någonting, utan Microsoft trycker på en knapp och det brukar vara ganska smärtfritt för de flesta företag. Har inte stött på någon som haft något kritiskt som har hänt efter utrullning av Release Wave. Så att de brukar vara ganska milda. Kan man testa några funktioner nu? Absolut. Och det är väl kopplat till föregående punkten. Om man slår på Release Wave 1 i sina testmiljöer så finns det en del funktionalitet som man kan testa. Kom ihåg då att de är i förhandsvisningsläge fortfarande. Så att det kan ju vara så att saker inte är helt på plats än. Det var väl, och just det, en sista också. Kostar det någonting att använda vissa av de här nyheterna? Och det ska inte vara så att det ska kosta någonting, utan de nyheterna som vi gick igenom idag, det ingår ju basmodulerna förutom då Copilot-funktionaliteterna som då kan kräva en liten extra licens. Men annars är det ju säkerhetsroll och inställningar som kan urskilja att det kanske inte är påslaget på i ens miljö än, så att man kanske inte ser vissa funktioner. Men det ska generellt inte kosta någonting för att få Release Wave-funktionaliteterna. Snyggt. Bra genomgång, Kjell. Jag tror att vi börjar närma oss här lunch, som du säger. Och jag tror att det är jättekul att många var med här. Här har vi våran, det är bara fota av här. Här är våra QR-koder för LinkedIn. Fota där och hör av er. Antingen om ni vill ha en one-to-one genomgång, eller om ni har någon speciell fråga, så plockar jag och Kjell upp den. Jättekul att det är så många av mig och lyssnare. Det brukar vara så det är roligt att det här fortsatt är populärt. Vi kör det här internt också, det är väldigt uppskattat internt också. Så att, roligt, kul att så många var med. Hör av er här på QR-koden om det är någonting. Klockan är 12.00. Kjell och jag tackar så jättemycket för att ni lyssnade och hängde med, och hoppas att ni har fått en bra genomgång. Orkar ni så skriv gärna någonting jättekort i chatten som vi tar som feedback, så är vi jätteglada också. Annars bara stort tack och god lunch från oss. God lunch. Tack för tiden idag.